Hej hej allihopa, välkomna till Angel. Idag ska jag göra min första vlogg. Och jag vet inte hur den kommer bli. Jag kommer inte ha så det bästa redigeringsprogrammet, men jag använder iMovie. Ja, men tack för alla visningar på den förra videon jag la ut. Jag vet att det inte har kommit ut några videos på så här långt tag, men jag har inga bra redigeringsprogram och jag blev inte ens nöjd med den jag la ut sist med Alicia Online-spelet. Så ni får skriva i kommentarerna med redigeringsprogram som är bra och inte kostar pengar. För jag behöver det. Oh ja. Jag är ute med min hund nu. Hon heter Sol. Hej allihopa, idag är jag ju tillbaka då, men jag glömde att vlogga igår kväll tänkte jag säga. Men när jag kom hem, när jag kom in med hunden så glömde jag. Jag somnade klockan 5 och sov till i morse klockan 7 då i skolan. I'm in the school now. Men jag tänkte fortsätta att vlogga idag, så ja, vi har rast just nu. Vi måste vänta typ en halvtimme innan matsalen öppnar, för den öppnar klockan 11. Men klockan är typ 10:30 nu. Jag vet, det är så jobbigt att vänta. Men jag kommer tillbaks snart. Nu är jag tillbaks efter 100 år. Nu ska vi ha Elevens val. Jag måste komma förbi. Jag vill ju svara, eller vi kommer att ha idag med svar om typ 10 min. Jag måste komma kolla i kameran, inte i skärmen. Om ni undrar vad jag filmar med så är det min iPhone 5S. Jag vloggar. Ja, jag ska träna på NO-pro. Kemi. Jag går tillbaka sen. Jag vet inte när. Jag går tillbaka när jag kommer tillbaka. Jag är tillbaka typ efter en dag. Förlåt att jag inte har filmat något, men jag har haft prov och allt. Och jag ska försöka filma mer. Och det är min klass som håller på typ tjata på mig att jag ska komma upp snart. Eller ja, jag kanske blir tjatare. Ska vi se hur mycket skapen? Jo. För vi har typ något så här bryta på skolan. Nu ska vi se här, jag ska bara ställa er här. Vad gör jag? Vad gör jag med mitt liv? Vad gör jag? Tja. Där är jag, mitt hår. Flawless. I minuter ska vi ha hemkuska. Och ja, tack för 21 prenumeranter, jag är så glad. Och 173 visningar på min första video. Alltså, oh my god. Helt otroligt. Nu ska vi ha Elevens lag. Eller måltid. Det kommer att bli bra. Vi ska läsa på prov som vi ska ha. Ja, det blir väl roligt. Där är vatten. Nu är jag äntligen tillbaka. Jag har jämt slutat skolan. Vi hade ju en sån här bryta idag på skolan. Vi slutar 14:10. Nu ska jag hem. Och vi får se vad jag ska göra när jag kommer. Jag ska vara bra. Och kom till så här, plugga eller äta eller bra. Jag tänkte så snabbt. Nu! Jag sa att det skulle vara pepp! Jag får väl ta det! Det är slow motion!